Dags för dagens votering och vi börjar med civilutskottets betänkande 33, den nationella planen för omprövning av vattenkraft. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservationen av Emma Hult med flera, SVLMP. Bifalls utskottet, bifalls reservationen. Kammaren bifaller utskottet, men Maria Gardfjell begär votering, fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till civilutskottets förslag i betänkande 33. Rösta nej för bifall till reservationen av Emma Hult med flera, SVLMP. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservationen. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 161, ja. 141, nej. Kammaren har bifallit.